Tillbaka till Stadium. Och vi får väl se vem som bannas. Jag hoppas det inte blir någon förutom Clash. Clash, Clash. Nej, vi ska inte banna Doki. Faktum är att, alltså, jag tror att det här blir ytterligare en sån där dag då jag bara känner mig seg och borde egentligen spela operatör jag nästan aldrig spelar. Finns en alltså, varför inte liksom? Jag kan inte riktigt komma på vilka operatörer det skulle vara, men det är kör på det. Va? Varför bannar de Sledge för? Vad är detta för skit? Banna Sledge, då är det någon som verkligen inte har sina prioriteringar. Bra, Clash är bannad. Där fick Clash så ontig. Och så tänker jag föreslå No-Ban här. Alternativt Cade. Cade skulle jag kunna tänka mig att banna. Jag ska banna Cade så hårt. Herregud, den där sången sitter fortfarande fast i huvudet efter alla dessa år. Alltså, det är intressant. Jag hatar verkligen den låten. Med en passion hatar jag den låten. Och jag kan texten. Det är verkligen ironi på allra högsta nivå. Mossy, intressant val. Cavera, också intressant val. Vi kör Cav helt enkelt. Varför nollställer sig mina inställningar varje gång? Jag tror det har att göra med det faktum att Cav har ett event-specifikt skin. Men att allt annat också nollställer sig, det stör mig lite. Mycket. Så vi väntar på sista showen att ladda in. Och sen så rockar vi och rullar. No stranger to the vagaries of fate, Frost uses the unexpected to turn the tables on her enemies. Det är lite intressant. Jag sa här att jag skulle använda mig av operatörer genom att... No, Frost! No! Bomb located by attack. All right, calm down. Jesus. Då har vi det där. Där. Så ska vi se. Där fanns det inget. Vi sätter upp här då. Då spärrar vi vägen för dem. Jag ser fan inte. Jag kan inte... Ah, Frost. Alltså, here's the thing, Frost. Om... Jag skulle säga så här till Frost. På andra sidan. Nu vi har fördelen av det här. Då. Need you guys on cameras.
ingen aning om vart den sista är. On the window. Thank you, Dan. Det var en bra början. Jag tycker vi fortsätter på det viset. Du är så goda. Och se, vi fick 4 av dem. Det är absolut en bra början. Då får vi se om vi bara kan fortsätta på den vändan. Kanske jag ska spela Twitch som attacker då. Med tanke på att Twitch spelar jag väldigt sällan. Och det finns ju faktiskt lite shipping gällande Cavera och Twitch. Framförallt så, jag tror till och med det är officiellt, inte i spelfilerna så, men det är heavily implied, som engelsmännen säger. I och med Ghost Recon Wildlands-eventet. Där Twitch är väldigt känslig över minsta tanke på att Cavera skulle ha en pojkvän. Precis lika roligt som det låter. Defenders, protect your bombs from being defused by attackers. Vart tog drönaren? Ah, där är drönaren. Vi fick drönaren och luckan med samma granat. Trevligt, trevligt. 10 seconds left. I need a reinforcement here. Ja just det, jag hade redan spenderat mina inserier. Attackers are moving to defuse a bomb. Det här kan antingen funka, eller så kommer det vara väldigt, väldigt cheesy. Se vilket av det blir. Lustigt. Inte kommer den vägen. Det brukar nästan alltid vara någon som kommer den vägen. Men det finns någonting annat för oss att göra. Det är att det finns en trappa här borta. En trappa där borta. Trappa här. Nej, nu har jag gått fel igen. Fan också. Det händer ibland. Jag ska inte fortsätta på vad jag var väldigt nära på att fortsätta på. En barnsång som inte riktigt bör sägas på stormen. Det är tysta nu här. De har inte dokis. Hackat kameror. Vågar ni ens om de är här? Nomad injure upstairs. Upstairs. Outdoor. Ah, fan också. Där gick ju... Our last one out. She's 50 HP. Igen.
You have the diffuser, man. Jag vet att de hade diffusern. Det var därför att hon inte hade diffusern. That was not smart. You are dead. You shouldn't talk. Oi, what are you saying, huh? Stupid boy. Dead people don't talk. Okay, silly boy. Do you see the diffuser under the window, huh? Yes. Som sagt, jag visste exakt att den var där. Det var bara det att jag visste inte vilken väg den skulle komma in. Måste ju punktmarkera. Jag kan inte bara stå i en korridor. Då kommer de flanka mig. Att han inte känner till det, det är därför jag har 5 kills och han har typ 2. Vi får se om de teamkillar med nästa vända. Skulle inte förvåna mig ett dugg. Very slow connection. Attackers need to locate and defuse bombs. Jag drar upp en reinforcement här då. Attackers have located a bomb. Säger en hel del om honom att han... riktigt vart jag vill placera. 10 seconds left before insertion. 5 seconds left before insertion. Alltså jag vill nästan ha en liten fälla här. Alltså, inte en fälla på det viset. Don't speak. Intressant, nu hänger smoke här. Vi håller här tills vidare. Okej, vart är han nu? Ah, där borta. Den kan. Och Vigil är nu på väg därifrån. Vi rör oss härifrån. Jag sköt honom uppenbarligen. Oh my god! Jag sköt honom uppenbarligen genom fönstret. Oh my god! How is he not dead? Silly boy. Problemet är att det behövs defusas nu. We'll need to have to push that. Oh no no no. Alltså, killen som är dödast av oss alla, som verkligen dog det första som hände den här vändan, har liksom inte mandat att vara på det vis han är. Vi kör random och så kör vi Twitch då. Jag brukar inte köra Twitch speciellt ofta, men det kan vara kul med lite omväxling.
Då får vi väl se om han kan spela Thatcher åtminstone. Jag hoppas han kan det. Defenders, protect your bombs from being defused by attackers. Vi rullar med en liten Twitch drone. Åh, gud vad jag hatar den här tasern. Det här är varför jag inte spelar Twitch längre, därför att hennes taser har blivit så jäkla konstig. Alltså, jag fattar den inte, okej? Okay? Titta. Den träffar inte alltid där man siktar. Ah, ja. En gång i tiden så kunde den träffa jäkligt mycket, vilket var jäkligt trevligt för den delen. 5 seconds remaining. Så fienden har The Lord. Bra att veta. Vi kollar om de befinner sig där. Det gör de inte. Väl. Måste jag anping. Oh my god, you are dead. Vi kör ner en Twitch drone här. Så tar vi en titt på. Okej, så de har ingenting där. Kör in här. Ah, fuck it. Sätt det spräng. Det här gick inte bra. Det är nu jag verkligen, verkligen vill säga clutch or kick. Jag skojar inte ens, jag vill bara säga clutch or kick till den jävla idioten. Oh no! I am dead! Ja, du är död! Bra observation! Jag lovar, det skulle vara värt att förlora bara för att se honom förlora. Jag catwalk och Twitch igen då. Saken är den att antingen så lär jag mig spela Twitch eller så förlorar jag. Det är så. Welcome back my brother. Det vore väldigt kul om han fick antingen tilldela sig en operatör eller... Ah. Defenders, protect your bombs from being defused by attackers. Som sagt, det här med Twitch-drönaren och avstånd. Och dessutom så har man typ bara 5 eller 6 charges nu för tiden. Så du har inte direkt tid att attackers have discovered the location of a bomb. Experimentera, och dessutom så blir det jäkligt sårbar. Alltså, jag kan bara utgå ifrån att de... I någon redesign någonstans så tänkte de att nej, Twitch drone ska aldrig användas som kameror. Det kan jag i och för sig förstå, därför att Twitch drone mot just kameror kan vara synnerligen kraftfull. 5 seconds left before insertion. Attackers are heading out to defuse a bomb. Vi sätter ner. Starting shot drop. A bomb has been located.
Ah, den blev inte länge. Ursäkta, men var det ingen som sköt den? Bara liksom av ren jävla fråga. What the fuck? Jag är så glad av att han är arg. Breach charge in place. Smoke's compound Z8 is a source of legends, and nowhere is that more evident than in his mastery of the field. Good job. Låt mig bara slippa honom nästa match. Vi tar väl en match till då. Kan aktivera den booster vi fick också. Team UK 2020. Känns inte riktigt som jag vill utrusta den med tanke på Brexit. Kör en vända på det event. No ban. Tänk inte del. Bara delaktig till att bannad. Banna här. Att Clash blir bannad, det är bara dumt. Miraban här. Det är inte riktigt. Vote och så kan vi köra lite Cavera igen då, helt enkelt. Hello, John! Oh god. Ingen aning om jag spelat med honom. Hey man, are you Jonathan Lugdvitt on YouTube? No stranger to the vagaries of fate. Men Frost det uses där... the unexpected to so turn the tables famous. On her enemies. No, I'm just the imposter. Attackers need to locate and defuse as many bombs as they can. You should definitely report me to him. How that? Are you the real? This is absurd. I'm located by attackers.
I'm actually. This is absurd. You're. Because he's my favorite YouTuber, you know? This has literally never happened to me before. That's. Insertion. Alright. 5 seconds left. You're barricaded! Alltså, jag vet fan vad jag ska säga. Det kan vara så att de skämtar med mig, men jag tror fan inte det. Alltså, det är inte så att de helt enkelt bara ser någon spawna in i en match och så googlar de personen. Känns inte riktigt. Känns. Framförallt inte så fort. Ah, ja. Setting up. Det är också därför som jag reagerade på det sätt jag gjorde. Twitch downstairs. Jag tycker om namnet Haxor och ten. Visst inger det förtroende att personen spelar väldigt legitimt. Jag missade. Jag skulle ha träffat lite mer med min pistol bara. Jag önskar faktiskt att jag hade spelat bättre. Jag spelade förra rundan. Jag plockade ut Vulcan-skölden. Ja. Vulcan shield, Vulcan. Nice. En bra call out. Kom igen, Legion. Du kan ta det här. Okej, då vet han i alla fall vart de är någonstans. Frågan är bara om det hjälper honom. Nice try. Hjälpte honom inte sådär jättemycket, men det var ett bra försök. Framförallt distraktionen med att han kastade ut båda sidor där. Det var faktiskt riktigt jäkla bra. No vote, så kör vi väl Cav igen då. Den här gången kör jag fan med hennes hagelgevär. Jag menar, han missar inte så mycket med ett hagelgevär. Det är tanken i alla fall. Attackers need to locate and defuse as many bombs as they can. Varför satte jag en laser på den här skiten? Känns som en dålig sak att göra, men jag kan inte ens komma ihåg varför jag satte en laser på den. Jag borde absolut ta bort den. Och jag borde inte stå vid ett fönster. Attackers objective is to defuse a bomb. Windows secured!
tror att det far just nu i alla fall. Jag har den här känslan av att de är ute efter mig. Vi prövar så här då. Outside 2. Sofia half health. Fan, jag borde inte slösa bort mina impact grenades bara. Det går inte så bra just nu. Fix the fear i alla fall. Fördel den punkten. Försiktigt nu. Defender is approaching a kill zone. Defender is exposed. Jävligt. Nice. Kör väl defense igen då. Cav, och den här gången tar vi bort den förbannade lasern. Jag vill sätta lite holografiskt också. Jag vet att det egentligen inte gör någon skillnad, men vi kör på det. Defenders, protect your bombs from being defused by attackers. Attackers have discovered. Ah, fan också. Ah, de har redan barrikaderat där. Bra barrikad där i alla fall. Jag håller, fortsätter hålla mig på nedervåningen i alla fall. 10 seconds remaining. 5 seconds left before insertion. Och attackers objective is to defuse a bomb. Jag vill hålla mig nära trappan. Där hade vi det. Även om jag inte kan verka så där jättebra nära trappan nu. Jag kan lite som vannad som min bästa. Den främsta counten är in tältet. You're barricaded. Jag tror de letar efter mig. Eller är det Frost jag hör? Det här med att jag inte vet. Finka. Det här med att jag inte vet är jättefrustrerande. Breaking your ally was very challenging, but
souris. Don't worry about it. Swapping mags. Givetvis ska vi försöka ta oss upp bakom dem. Vi kan. Snälla, säg att jag fick henne. Jag tror det. Det var en trade. Jag är nöjd med min trade. Attackers have located a bomb. Nice. Frost och Moss är kvar mot Fermite och Jävel. Nice. At the end of the corridor. 15 seconds left. Let her come to you. 10 seconds to go. She's rushing. Sorry for team kill. Don't worry about it. It wasn't a kill, and don't worry. I traded with Sophia either way. Okay. Då så, vad ska vi köra då? Jag tror jag kör Fuse. Lite rå eldkraft sådär. Alltså, jag har försökt köra... Jag har försökt köra lite Twitch, men i det här fallet så tror jag att jag... Defenders, protect your bombs from being defused by attackers. Då så, då rullar vi in och... Bomb located by attackers. Okej. Då tar vi in en drönare här då. Så får vi bara avspana rummet helt enkelt. För det är det här rummet som kommer vara viktigt för mig, så kör vi catwalk. 5 seconds remaining. Framförallt om de pikar från det här rummet så kommer det vara viktigt för mig. Attackers objective is to defuse a bomb. Det är till att förstöra så många kameror som möjligt. Ah, den var redan borta. Den är också borta. Bra! Kollar vi kameran. Allt väl där. Den kommer! De fattar inte att de bara gör det enklare för mig. A bomb has been located. Some serious drywall work coming up. Blir de inte... Jag såg ärligt talat inte att Smoke var där inne. Det är jävligt pinsamt. Alltså jag kollade dessutom på den förbannade grejen. Jag såg inte att Smoke var där inne. Det är jätte pinsamt. Du kan springa omkring i en halv stol. Ja, du kan ladda om den. Attackers have dropped the bomb diffuser. Snyggt.
Oh. Attackers have recovered their diffuser. Nicked. Swapping mags. Riktigt jäkla snyggt spelat. Match point. Jag tror jag kör Westbarn och så kör Fuse. Ah, någon annan plockade Fuse. IQ då? Henne spelar jag så jäkla sällan. Doki, Amaru. Men IQ då? Så jäkla länge sedan som jag spelade IQ. Det vi har Angle där. Bra. Förhoppningsvis har bara här frags också. Defenders, protect your bombs from being defused by attackers. Vi har defusen nu också. Attackers have located IQ är definitivt en operatör jag vill spela oftare. Hon var en av mina favoriter i det här spelet när det kom ut. Hon, alltså, lore-wise är hon fortfarande en av mina favoriter. Det är bara det att jag spelar henne nästan aldrig. Alltså, om man tänker sig hur hennes gadgets fungerar nu och hur hennes gadgets skulle fungerat om hon kom ut idag. Alltså, power creepen i Siege är dessvärre rätt stor. Attackers objective is to defuse a bomb. Scanning. Stay sharp. Fan, jag plockade inte med mig handgranaterna. Ja nu. Hello. Is there anyone here? Nej. Jag hoppade inte ner där den här gången. Drop the bomb diffuser. Firing. Inte min dag på attack i alla fall. Undrar egentligen hur många gånger han har blivit rapporterad på grund av bara namnet. Attackers recovered the diffuser. Intressant att de är så jävla dåliga på att täcka just diffusen. Alltså, klockan börjar närma sig 10 så jag vill gärna skylla på att jag är trött. Det kan vara sant. Men det kan också vara falskt. Jag vet ärligt talat inte om det är anledningen till att jag spelar så dåligt just nu. Jag vet i alla fall att det inte blir en match till efter det här. Plocka upp Thatcher. You fool. Oh. Ekt. Nice try. Jag har gridlock kan vi köra. Det är så jävla länge sedan jag körde gridlock. Men jäkligt länge sedan som menar jag verkligen jäkligt länge. Vi hoppas att
Jag kan ta igen lite också. Ja. Attackers need to locate and defuse bombs. Attackers have located a bomb. Så gjorde jag en kardinalsynd där jag skannade med någon annans drone. Det kan inte göra. 10 seconds remaining. 5 seconds left. Attackers are heading out to defuse a bomb. Peeker on ping. It's the gridlock. Rör sig långsamt, ska vi säga. Hello! Oops. It's open, watch out. Thank you. Let's give them some Spidey. Peek hole, Doc. Alltså, jag tyckte att jag fick iväg, men ja, ja. Traxen lyckades i alla fall göra sitt jobb, så alltid något. Yes, eventually! Nice shooting, Vicky. Thanks. Just det, det var förra matchen då, man hade sledge. Jag var liksom bara, okej. Okay. Sledge. Hel vägg. Vad passering av Fermite? Jaga inte efter honom. Låt honom bara vara där. Låt honom komma till er. Nice, hold on. Did you? Good job. Nice job. The capability to control and redirect enemy movement within enclosed spaces is but one of Zofia's specialties. Jag är lite osäker på om jag ska skicka Keep Playing as a Team. Nej, de drog. Då även jag. Det finns inte så mycket mer att säga om saken. Låste inte upp någonting mer på Battle Passet heller. Så. Allt väl på den punkten i alla fall.